Hej. I den här videon så ska vi gå igenom hur man använder programmet Gephi för att visualisera nätverk. Och jag har tidigare skapat ett nätverksfil som handlar om några hemsidor som handlar om Göteborg, som heter göteborg.gexf här. Så jag börjar med att öppna programmet Gephi, och som man kan ladda ner och som fungerar på de flesta operativsystem. Och när man kommer hit så väljer man att öppna en graffil, open graph file. Och den har jag sparat på skrivbordet här, så att jag väljer göteborg.gexf och så väljer jag att öppna. Den här säger att det finns några fel i den här filen, men det är ingenting som man behöver bry sig om. Klicka OK och då kommer man i utgångsläget till det här preview-fönstret, men det som man arbetar i är den här fönstret som heter overview. Så det är det arbetsläge som man använder för att manipulera den här grafen. Så det vi ser här är noder som är ihopkopplade på olika sätt, men det här ger då ingen tydlig bild. Det första man kan göra är att slå på labels här nere. Och då så ser man att olika etiketter här. Det här är göteborg.se och den är ihopkopplad till exempel med den här hemsidan sverigeförhandlingen.se. Men det här är också svårt att få en överblick. Det blir väldigt grötigt. Så det som man brukar göra i Gephi är att man applicerar en layout-algoritm. Och det väljer man här nere. Det finns några olika att välja på, men en som jag tycker är allra bäst och som används inom forskningen heter Force Atlas 2. Och vad den här gör är att den placerar de här olika noderna baserat på hur de är ihopkopplade med andra noder. Så att det är en matematisk formel som räknar ut hur långt de här ska vara ifrån varandra och hur de ska placera sig. Så om man kör run här så börjar den applicera detta, och det vi ser här är att allting hamnar i en enda klump. Och det vill vi såklart undvika. Så vad vi kan göra då är att öka upp skalan. Den står på 2,0 nu, och ju större nummer desto mer utspridda blir noderna. Så om vi ökar det här till 200 till exempel, så ser vi att noderna sprids ut och det blir genast mycket tydligare. Vi kanske till och med kan öka den här till 300 så att vi här då så överlappar de fortfarande varandra, så att vi kan öka upp den här lite grann. Och där händer det i och för sig inte så mycket, så vi kanske kan ta 400 till och med. Och då ser vi hur de sprider ut sig. Men fortfarande så kan det här bli lite otydligt. Vi ser här, man kan stoppa den här för att den kör för alltid om man säger så. Så här har vi göteborg.se. Och den är ihopkopplad med helt många andra hemsidor här. Och vi har Göteborg Company här nere, som vi också är en sida som är i sin tur är relaterad till andra sidor. Här har vi västtrafik.se. Men det här blir fortfarande inte helt tydligt, så att vad man kan göra då är att man kan fortsätta att dela upp det här i så kallade communities. För att vi kan ju se redan här intuitivt att göteborg.se är ihopkopplad med en slags grupp av andra hemsidor här. Så då kan man på den här sidan kör ett filter som heter modularity. Så man kör run och vi kan använda de här inställningarna som redan finns här, och så trycker man OK. Då får man upp ett resultat där det säger att den har hittat 4 communities. Och det vill säga 4 stycken sammanhängande kluster utav noder. Sedan så kan vi färglägga utifrån detta, och då väljer vi här borta så kan man välja både hur noderna och de här edges, alltså kopplingarna mellan noder, hur de ska visualiseras. Så vi kan då ta och välja att noderna efter attribut, och så väljer vi det här filtret som vi valde som heter modularity filter och modularity class, och då säger vi att 1, 2, 3, 4 olika färger kan vi färglägga de här i, och så klickar vi apply. Och då helt plötsligt så blir Göteborg lila här borta och göteborgcompany.se här blir rosa, eller nej, orange är det till och med. Och det blir också då de andra noderna här som är ihopkopplade med den här sidan. Så här ser vi till exempel
i det här gränslandet här mellan de här, Göteborg.se och Göteborg Company, så ser vi att de här också får den här färgen av Göteborg och Company. Västtrafik här nere har en egen färg. Men det här är fortfarande inte helt tydligt, så vad vi kan göra då är att vi kan applicera en annan typ av sätt att göra de här noderna olika stora. Och då kan vi välja den här symbolen här som betyder storlek. Och storlek vill vi att det ska baseras på ett annat attribut, till exempel degree. Och degree betyder grad av ihopkopplandhet i ett nätverk, alltså graden. Och vi sätter en minimumstorlek på 5 och 50, och här bara får man experimentera sig fram. Det finns ingenting som säger vad de här siffrorna ska vara egentligen, utan det är man ökar och minskar dem tills det ser tydligt ut. Så vi väljer apply, och då ser vi att de här blir lite större. Och sen kan man köra den här Force Atlas-algoritmen igen, bara för att placera noderna igen. Det är klart att vi skulle nog kunna ta och öka upp här lite den minimistorleken till 10. Och då blir de här lite större. Och här bara arbetar man efter vad man tycker blir tydligt. Det finns också här lite olika inställningar. Vi kan trycka på Prevent Overlap, och då försöker den här algoritmen hålla isär så att de här olika noderna inte nuddar varandra så mycket. Och det gjorde att det blev lite fluffigare. Jag gör inte det här så noga nu eftersom det här bara är en kort demofilm. Men när man har kommit hit så kan man fortsätta att flytta på de här man vill för att det ska bli tydligare, så att vi ska undvika överlapp. Den här ligger lite ihopkopplad här, så då kan vi flytta den lite åt sidan. Man kan zooma in och ut i det här nätverket genom att scrolla med musen, så vi kan zooma in här borta och så kan man gå nära här. Här har vi gp.se och vi ser på vilket sätt den länkar till de olika sidor här. Till exempel Apples hemsida och så vidare. Och så kan man zooma ut igen och så kan man hitta olika punkter här. Den här verkar vara en mynewsdesk.com. Är någonting som kopplar ihop 3 stycken utav våra utgångspunkter i det här nätverket. Men det man gör sen för att skapa en visualisering som man sedan kan använda i en rapport eller i en uppsats eller vad det nu är, så går man till preview. Så att det här är overview, det här man manipulerar. Det finns en annan flik som heter Data Laboratory, och här ser man rådatan som det här baseras på. Här kan man behöva gå in och till exempel ta bort dubbletter och vad man nu behöver göra. Men det där man tillverkar den färdiga visualiseringen är i det här fönstret, preview. Och man ser ingenting i början, utan varje gång man gör en ändring så måste man klicka refresh här nere. Och då ser vi helt plötsligt att det blir lite snyggare. Men vi har ännu inga etiketter på de här, så att då trycker vi på den här, show labels, och sen så refresh igen. Och då ser vi Göteborg.se, Göteborg Company, gp.se och Västtrafik. Och de här är då färglagda på det sättet som vi vill ha dem. Här kan man göra olika inställningar, man kan ändra hur stort det här typsnittet ska vara. Som ni ser är det ganska grötigt här om man zoomar in. Men samtidigt då så kan man se här, och man kan gå, och det här är väldigt bra för att liksom sitta och utforska hur de här nätverken ser ut och det blir tydligare. Och här ser vi till exempel hur gp.se länkar till en massa olika hemsidor. Vi kan hitta de här utgångspunkterna och Google hänvisas till här. Och vi kan också hitta My News Desk här, som är en gemensam nämnare för både Göteborg Company och Västtrafik.se. Och här borta Göteborg Company. Så här kan man då arbeta fram och tillbaka från preview till overview och göra ändringar. Och det finns då massvis med inställningar man kan göra i Giphy. Jag har bara visat de allra mest grundläggande. Så om man vill gå vidare så kan man bara söka vidare både på YouTube och det finns en massa olika instruktioner. Och det finns till och med ett forum där man kan ställa frågor om man vill. Så detta var en kort introduktion.